Mina kära bröder och systrar, den första läsningen öppnar dörren till det som vi måste förstå gällande evangelietexten. Helige Paulus säger att Guds lag samlas. Man kan sammanfatta det så här, att kärlek är den viktigaste lagen. Helige Johannes i hans första brev säger att Gud är kärlek. Och om vi älskar Gud så har vi fullgjort hela lagen. Men det finns andra också. Att älska vår nästa. Att älska Gud och älska sin nästa finns redan i Gamla testamentet. Men om vi läser Johannes evangeliet kapitel 13 och kapitel 15 så säger Jesus: ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska ni också älska varandra. Så det finns någon som är en förebild om vad kärleken är. Jesus, så som jag har älskat er. Hur älskade Jesus oss? Han lämnade himmelens härlighet. Han blev oss lik i allt utom i synd. Han blev som en slav. Han dog som en kriminell. Och han frälsade oss. Nu kan vi förstå evangelietexten. Och någon vill följa mig utan att avstå från allting. Utan att också avstå från sitt eget liv. Så att Jesus är det viktigaste i hans liv. Jesus innan hans mamma. Jesus innan hans pappa. Jesus innan hans fru. Jesus innan hennes fru. Jesus innan alla människor. Om man inte älskar Jesus på så sätt så kan man inte säga att jag älskar Gud mer än allt annat. Och det är därför det är mycket viktigt att vi mediterar lite djupare än vad vi normalt gör om vad kärleken till Gud och kärleken till mina medmänniskor betyder. För om vi förstår vad helige Paulus säger, att kärleken till min nästa är sammanfattningen av hela lagen. Det betyder att Paulus förstod att Jesus som är sann Gud och sann människa är det som jag måste älska. Jag älskar Jesus som är Gud mer än allt annat. Och jag älskar Jesus som är närvarande, som är en med alla människor som jag träffar. Det betyder att jag har hållit hela lagen. Att göra det betyder att jag måste prioritera rätt. Jesus måste alltid vara det första och det viktigaste. Både som Gud, men också som någon som är närvarande i mina medmänniskor. Om jag inte älskar som Jesus har älskat mig, det betyder att jag kan inte vara hans lärjunge. Jesus älskade oss så mycket så att han gav sitt liv för oss på korset.